HIFs nya tränare Conny Karlsson får den nya titeln manager och det innebär att han också får ett ekonomiskt ansvar för spelarinköpen. Ja, jättespännande såklart och väldigt inspirerande. Det är som sagt det är en stor klubb i svensk fotboll och lite nytänkande med managerroll och så vidare. Så det är väldigt spännande. Det är klart att det kittlar lite extra, men jag hade nog tackat ja till ett vanligt tränarjobb i HIF också. Men den här omorganisationen den är inte beroende av Conny Karlsson som tränare, utan den var redan bestämd innan han kontrakterades. Den var tagen innan för att få en omorganisation och för att få en linje rakt med ett ansvarsfördelning uppifrån och ner vad det gäller det sportsliga och vad det gäller det administrativa. Har du någon känsla av hur många nya spelare som du skulle vilja ha i truppen? Nej, det har jag inte. Jag håller på att prata med folk som har varit i klubben här och tittar över spelartruppen som finns idag då. Men Henrik Larsson slutar och det är, även om inte vi ersätter Henke med en spelare, så tycker jag det i alla fall man bör fylla på med någon som är nära i de kvaliteterna. Då. Du fick en hjärtattack 2000 i Hamkam, var det va? Ja. Hur har det varit sedan dess i din hälsosituation? Den har varit alldeles utmärkt. Jag har inte känt av någonting och har inte haft några problem. Och haft tränarjobb ända sedan jag blev friskriven. Så det har absolut inte varit något problem. Var det stressrelaterat att du fick infarkten? Det tror jag inte. Det var nog ärftliga gener som skapade det mer än någonting annat. Så du kan ju blåsa rätt hårt kring tränarna. Alltså, du är inte orolig för din hälsa? Nej, det är jag inte. Hade jag varit det så hade jag inte stått här idag. Då hade jag nog tackat nej.